far away, in a distant place. No, no. Not that far. Three students have gathered. Three students who are about to unveil something of great importance. And now, they are bringing this information to you. Hej, kära treor. På grund av rådande omständigheter kommer studenten inte se ut som vanligt. Men det betyder inte att dagen inte kommer att bli fantastisk ändå. Skolledningen har gjort sitt allra bästa för att ni ska få en fin dag som kommer att göra minnen för livet. Utspringet kommer att ske på Kullegymnasiet. En klass i taget springer ut till det låtar som klasserna önskar sig. En anhörig per elev kan komma och titta. Vi studentkommittén har tyvärr inte möjligheten att genomföra studentkampen. Så därför är det nu vår uppgift att istället lotta ordningen för utspringet. Den sjätte klassen som kommer att få springa ut är SA 3A. Den femte klassen som kommer att få springa ut är NA 3. Den fjärde klassen som kommer att få springa ut är SA3C. Den tredje klassen som kommer att få springa ut är TE3B. Den andra klassen som kommer att få springa ut är 2 hours later. TE3A. Och den första som kommer att springa ut är EE3. Vi hoppas att denna dag kommer bli fantastisk. Trots omständigheterna kommer ni att ta studenten. Ni kommer att springa ut tillsammans med den klass ni spenderat stora delar av de senaste 3 åren med. Att ni trots allt får leda den här dagen tillsammans är det viktigaste. Så njut av den sista tiden, så taggar vi inför den stora dagen.